Hej! Jag heter Lotten Pålsson och jag är konstnär. Som ni vet så kan konstnärer jobba med väldigt många olika material, som till exempel att måla och jobba med skulptur. Själv så tycker jag om att jobba med ganska enkla material och kanske sådana material som man ofta går förbi, som stenar och lera. Jag jobbar även med video och text faktiskt, och ibland fotografi. Under höstlovet så kommer jag ställa ut på Åstorps konsthall. Under höstlovet så kommer det också vara en konstbiennal för barn och unga som heter Bästa biennalen. Och den kommer vara i Hyllinge skog. I workshopen kommer ni träffa mig och vi kommer jobba med stenar. Stora och små stenar. Och det gör vi för att vi tänker oss de här stenarna som ni ska få måla på. Som ett slags budskap för framtiden. Och det kan vara någonting som ni kanske vill påminna vuxna om, eller er själva om, eller era vänner i framtiden. Som en liten påminnelse helt enkelt. Och era stenar tillsammans kommer bli ett verk som kommer bli ett permanent verk. Och som vi kommer inviga på platsen med en fest. För er som vill så kommer det också finnas lite mindre stenar som man kan måla på eller rita på. Och som vi kallar fickstenar. Själv brukar jag alltid ha en liten sten i fickan som jag kan känna på när jag känner att jag behöver det, som en liten kompissten eller trygghetssten. Ja, det är faktiskt väldigt bra. Så det kommer ni kunna få ta med er hem också. Jag hoppas att ni kommer på höstlovet. Jag ser väldigt mycket fram emot det. Vi på biblioteket i Åstorp ska vara med på det som kallas för Bästa biennalen under höstlovet tillsammans med konsthallen. Vi kommer att vara ute i Hyllinge. Och vi har plockat ihop lite boktips, för temat i år är barnkonventionen. Så vi har gjort ett litet häfte med boktips som vi kommer att skylta med på alla våra bibliotek i kommunen. Det kommer också delas ut en bok som är från Bästa biennalen. Den kommer också finnas på alla bibliotek och även på plats under veckan. Ni kommer se några av oss ute i Hyllinge på evenemanget, där vi också kommer ha böcker som vi skänker bort. Vi kommer göra våra populära poesipåsar under höstlovet och de kommer vara inriktade mot barnkonventionen. Så jag hoppas ni är med oss på höstlovet, så ses vi där!